Vad ska du göra? Jag ska skissa i Vasaparken. Det är kul. Idag jag åker skridskor i Vasaparken vid Sankt Eriksplan. Hur länge är det öppet? Till 10. 22? Ja. Då är det tänt. Sen släcker de. Fast alltså, jag rekommenderar inte isen. Kom hit tidigare än 5. För då fixar de isen så att den blir som en hård pigelin. Ja. Titta liksom, det ser ut som snö. Här. Här liksom var det snö. Där. Det är liksom, de har bara fyllt den med snö. Gör en regel i badkaret. Mm, det är inte så stort att åka då. Ska du bli hockeyproffs? Nej. Ska du bli hockeyproffs? Macarena. Det var inte så mycket rörelse. Mamma går och köpa varm choklad. Ett tips, kolla innan ni går på isen. Känns det bra? Det är jobbigt för... Jag vet inte vad det är. Men... Jag tycker isen är konstigare. Mm. Eller så är det skridskorna som är jätteobekväma. Mm. Eller så är det en dålig dag. Ibland är det ju så också. Mm. Ha ha ha!